Och vi övergår till att debattera kulturutskottets betänkande 10, idrott och friluftsliv. Och här går ordet först till Christer Nylander, Liberalerna. Fru talman, kulturutskottet sysslar med sånt som får människor att växa och utvecklas och trivas med sig själv och i sitt samhälle. Kulturen är en del av detta, idrott och friluftsliv är andra delar av detta, och vi vet att alla de här tre sakerna får människor både att utvecklas och må bra. Idag på morgonen så möttes vi av ännu en larmrapport om deltagande i idrotten, och det var denna gången ungdomsidrotten, och Center för idrottsforskning som visade att man håller på att tappa, föreningsidrotten håller på att tappa de allra yngsta. Särskilt pojkar i åldern 7-12 gör någonting annat och minskar sin aktivitetsnivå i föreningsdriven idrott. Bedömningen är väl att det är återigen skärm och stillasittande som stjäl tiden från idrotten. Vi har sett flera liknande studier som visar på liknande utvecklingar. Det är svårt att förhålla sig till det där, fru talman, som politiker. Därför att de här områdena har ju det gemensamt, inte bara att de är bra och viktiga och nyttiga för människor. Alltså kultur, friluftsliv och idrott är ju det. Utan också att det är ganska svårstyrda pastorat. Vi vill ju från politikens sida och statens sida att fler ska delta, fler ska ha det möjligt att delta och fler ska vilja delta. Både i kultur, idrott och friluftsliv. Men vi vill samtidigt att det sker på civilsamhällets villkor. Vi vill inte styra onödan och vi ska inte styra i onödan. Och försöker vi styra onödan så är risken uppenbar att vi förstör mer än vi skapar. De här områdena handlar ju också om att kombinera elitens möjligheter och förutsättningar och villkor med bredden. Det handlar både om hockey-VM och att söka vårtecken i en skogspromenad. Och hur man från politikens sida möter det där är ju någonting som återkommer i flera av de motioner som behandlas i det här betänkandet. Modellen som har använts hittills, det är ju på alla de här områdena, är ju att staten skjuter till pengar men försöker hålla en armlängds avstånd från de faktiska besluten. Jag tycker att det ska fortsätta vara så. Men det är klart att det kräver också av de som tar emot summorna från staten att man visar att det är för alla. Vi ser hur det på område efter områden är så att människor med funktionsnedsättning inte har samma förutsättningar som andra. Att man inte ens försöker skapa bättre förutsättningar för människor med funktionsnedsättning. Där måste vi bli bättre. Parasporten måste få bättre möjligheter, men också bredden och den enskildas eget initiativ, idrottande eller eget friluftsliv måste få bättre förutsättningar även om man har funktionsnedsättning. Vi ser problem med jämställdhet. Hur kommuner till exempel ger mer pengar till killars idrott än tjejers idrott. Ibland helt omotiverade skillnader. Men ibland också därför att vi har strukturer som innebär att tjejer sysslar med vissa saker och killar föredrar andra saker. De där strukturerna måste naturligtvis uppmärksammas och statens eller kommunernas eller regionernas bidrag ska inte bidra till att förstärka de där strukturerna utan bryta strukturer och göra att människor själva får fatta de beslut som passar att använda idrott, friluftsliv och kultur på det sättet som passar dem. Det handlar om att det finns fortfarande rasism i föreningar och i lagsporter. Det finns hbtq-människor som drabbas av fördomar. Det handlar om att integrationen inte fungerar tillräckligt bra och det handlar om att äldre inte alltid får de förutsättningar som man skulle vilja ha för att utöva sitt idrottande eller sitt friluftsliv. Allt det här är saker som vi från statens sida måste engagera oss i och säga att det här är inte rimligt därför att vi styrningen på det här området ska förvisso vara att så långt möjligt är fritt och frivilligt, men vi måste också se till så att det kommer alla till del. Och då är det orimligt att det finns strukturer fortfarande som gör att vissa, och ibland fördomar som gör att vissa människor inte får möjligheter. Men vi måste då hitta sätt att styra det där på ett sätt som inte innebär att vi varken instrumentaliserar eller detaljstyr från politik istället öppna möjligheter. Jag vill med detta, fru talman, för att korta ner debatten något, yrka bifall till reservation 1, som delvis handlar om detta med styrning. Regeringen bör ta ett initiativ till dialog med idrottsrörelsen. Och just den här reservationen handlar till stor del om parasport och funktionsnedsättning, men det gäller på alla områden. Att här där staten skjuter till pengar och där är rörelserna
använder de här pengarna så måste man också förvänta sig att detta är satsningar som kommer alla till del. Tack. Tack så mycket. Och då går ordet till Lotta Finstorp, Moderaterna. Tack, fru talman. Jag vill börja med att yrka bifall till reservation 18. Det växande utanförskapet präglar barn- och ungdomsidrotten. Människor som lever i utanförskap har sämre hälsa, kortare livslängd och sämre upplevd livskvalitet. Vi moderater prioriterar kampen mot detta utanförskap. När hushåll får mindre pengar i plånboken och mindre marginaler att röra sig med, så blir det också så att man prioriterar kultur och idrott. Det är det man får prioritera bort när man har mindre pengar i plånboken. När familjerna inte längre har råd att gå på fotboll eller köpa utrustning till barnens idrottande, ja, det är ofta när man har för dåliga inkomster eller skattar bort för stor del av sin inkomst. Riksidrottsförbundet har ungefär 3,2 miljoner medlemmar och 90% av alla ungdomar har någon gång varit med i en idrottsförening. Och 52% av 13-20-åringar tränar och tävlar i en idrottsförening. Det är så jättehäftigt tycker jag. Genom idrotten så nås många unga och de flesta barn i Sverige deltar ofta i flera aktiviteter. Samtidigt blir andra grupper där barn och ungdomar tillhör allt mer passiva. Och dessa kommer inte sällan från utsatta ekonomiska miljöer. Och utmaningen är ju hur ska man kunna nå dem som egentligen borde finnas där. Alla barn och ungdomar borde få möjlighet och engagemang att kunna delta i idrott och friluftsliv. När jag tittar på Riksidrottsförbundets analys över barns stillasittande så är siffrorna mycket oroande. 78% av flickorna och 56% av pojkarna i åldern 10-15 år når inte de rekommenderade nivåerna av daglig fysisk aktivitet. I förlängning så innebär det en ohälsa för den enskilde och en samhällsekonomisk kostnad för vård och behandling. Vad måste göras då för att förebygga dessa negativa faktorer? För Moderaterna är alla barn och ungdomars rätt till idrott och friluftsliv oerhört viktigt. Och där erbjuds vägar för barn och ungdomar in i sociala sammanhang. Där de lär sig ta ansvar, anpassa sig till andra samt lägga grunden för god fysisk hälsa i vuxen ålder. Och givet detta så behöver hinder kopplat till social, kulturell och religiös bakgrund eller medicinska begränsningar rivas ner. Och den frågan äger ju vi i politiken. Fru talman, unga människor, både pojkar och flickor, lever i en medial tid där orimliga kroppsideal ständigt marknadsförs. De senaste åren har flera stora idrottsstjärnor berättat om orimliga krav, ätstörningar och psykisk ohälsa. Idrott är ju en spegling av samhället i stort. Politik handlar om att se samhällsproblemen och ge konkreta förslag till lösning. Och ett steg i arbetet är att stärka det förebyggande arbetet avseende unga människors psykiska hälsa. Det är att utreda hur ett fördjupat samarbete i de delar mellan stat och idrottsrörelse skulle kunna utformas. Dessutom så tror vi att det behövs idrottspolitiska folkhälsomål. Idrott innebär gemenskap och stärker människors psykiska och fysiska hälsa. Träning för äldre kan förbättra livskvaliteten. Och jag läste någonstans häromdagen att ända upp i 90 års ålder så kan man fortfarande bygga muskelmassa. Det kändes väldigt hoppfullt. Och därför så gjorde ju vi så att vi moderater och kristdemokrater la i vår gemensamma budget in 20 miljoner kronor till initiativet Äldrelyftet. Och jag är säker på att Roland Utbult kommer att nämna det i debatten sen också. Det är så genialiskt att Riksidrottsförbundet och pensionärsorganisationerna tillsammans arbetar för att stärka äldres hälsa. Det leder också till minskad ensamhet och minskad utanförskap som äldre. Och därför är det förvånande att alla de här 20 miljonerna togs bort i regeringen och COLs budget. Man har tagit bort de här 20 miljonerna trots att pensionärsföreningarna och Riksidrottsförbundet redan hade kommit långt i sin planering hur man skulle göra för att nå så många äldre som möjligt i den här satsningen.
Jag är väldigt ledsen för det. Och jag tycker att det är ett stort feltänk också samhällsekonomiskt. Inte bara ur individuell perspektiv. Fru talman, idrott, det är nog världens bästa förebyggande åtgärd för att förhindra till exempel kriminalitet. Och därför är det viktigt att få in så många barn och ungdomar som möjligt i detta. Inte därför att alla kommer att bli kriminella om de inte idrottar. Men att komma in i den gemenskap som idrotten ger gör också att man också kan få bra vuxna förebilder, men också ingå i ett lag och känna en gemenskap. Även om man tävlar till exempel och tränar individuellt, som jag har gjort mycket i ridningen. Det finns en gemenskap där vi fortfarande i min ålder är liksom hästvänner på helgerna när jag sitter och dömer dressyr. Då glömmer jag bort politiken faktiskt för en stund, och det är nog ganska hälsosamt för alla i min omgivning också. Fru talman, det finns skillnader i flickor och pojkars idrottsutövande, och här tycker jag faktiskt att man måste se över bidragssystemen, till exempel lokstödet, som man skulle kunna se till att skruva på när det handlar om pojkar och flickors träning. Men också att kommunerna tittar på hur man fördelar tider i olika idrottshallar utifrån flick- och pojksporter, för det ser ju fortfarande ut så. Det kommer säkert inte göra det om 10 år, men vi måste se till att lyfta flickors träning och tävling. Avslutningsvis, fru talman, så vill jag citera följande från en okänd källa. Man motionerar inte för att bli yngre, utan för att bli äldre. Tack. Tack så mycket. Och då går ordet till Cassandra Sundin, Sverigedemokraterna. Fru talman, jag vill inledningsvis yrka bifall till reservation 21. Hästnäringen spelar idag en viktig roll inom många samhällssektorer, till exempel inom civilsamhälle, idrott och inte minst rehabilitering. För många människor, oavsett ålder, kön, bakgrund och individuella förutsättningar, ger den hälsa och välbefinnande. Den genererar dessutom arbetstillfällen, sysselsättning och utgör en viktig del av både natur- och kulturmiljövård. I en undersökning på uppdrag av Jordbruksverket 2016 uppskattades att ungefär 1,5 miljoner människor i Sverige idag är knutna till ridsporten. Ridsporten är dessutom en stor och viktig sport för personer med funktionsnedsättning. Därför menar vi att ridsporten bör få större uppmärksamhet, då den i egenskap av en av Sveriges största sporter och intresset för denna ger bland annat livsglädje och rehabilitering. Ungefär 4 000 ryttare med funktionsnedsättning får genom ridsporten möjlighet till en meningsfull fritidssysselsättning. Och inom Svenska Ridsportförbundets medlemsklubbar finns en omfattande verksamhet för dessa. Att vara med om en allvarlig olycka eller drabbas av en kronisk sjukdom kan göra att man tappar både självkänsla och självförtroende. Ridning som behandlingsmetod används sedan länge, och tidigare forskning visar god effekt som rehabilitering för kropp och själ. Stärkt självkänsla, ökad glädje och framtidstro är exempel som dessa studier visat. Ridning är Sveriges största handikappidrott, och det är ingen tillfällighet. Att sitta på hästryggen påverkar både balans, styrka, koordination, uppfattningsförmåga, symmetri, rörlighet och självförtroende positivt. Sedan är umgänget med hästar också något alldeles speciellt. En av de viktigaste sakerna i den här frågan är att ridningen hjälper funktionsnedsatta att fokusera på vad de kan och inte på vad de inte kan, vilket är vanligt i samhällets syn. Fru talman, vidare tänker jag prata lite om vår reservation kring friluftslivet och dess betydelse. Det finns mycket forskning som visar att natur och friluftsliv har stärkande och läkande effekter vid ohälsa, såväl fysisk som psykisk. Här vill vi se omfattande resursförstärkning och uppmärksammande av frågan inom flera sektorer. Förutom ekonomiska medel behövs en övergripande nationell satsning på friluftslivet. Grön omsorg där djur och natur används i vårdsyfte och rehabiliterande syfte är en väg för att väva in friluftslivet i fler sektorer. En annan väg är att höja kunskapsnivån i skolan och hos barn och unga generellt. Det finns många skäl att stärka den fysiska kontakten mellan utbildningsväsendet och den svenska naturen. Och där kan svenskt friluftsliv spela en stor roll med dess bredd och variation i hela landet.
Friluftslivet skulle i skolan kunna överbrygga den klassiska klyftan mellan teori och praktik. Upplevelsebaserat lärande bedöms som ett starkt positivt motiv för friluftsverksamhet. Att gripa för att begripa, från skolbänk till storskog. Nordforsk finansierar och skapar förutsättningar för nordiskt samarbete inom forskning och infrastruktur. Genom att administrera och finansiera forskningsprogram sammanför Nordforsk nationella miljöer och säkrar kvalitet, forskning av hög kvalitet. Ökad effektivitet, inverkan och kvalitet inom nordiskt forskningssamarbete är huvudmål och att därmed bidra till att Norden ska vara världsledande inom forskning och innovation. Med anledning av det är det positivt att lyfta fram förutsättningar för forskning inom bland annat friluftsliv, både ur ett nationellt och nordiskt intresseperspektiv. Den nationella undersökningen av svenska folkets friluftsvanor från 2018 syftar till att ge bra underlag för uppföljningar av friluftsmålen och friluftslivet i miljömålen. Detta sker genom att dels redovisa status för friluftslivet i Sverige 2018, dels genom att visa på förändringar sedan 2007. Rapportens resultat visar bland annat att i stort sett alla svenskar ägnar sig åt friluftsliv i någon form, men också att cirka hälften av alla svenskar menar att friluftsliv har påverkat valet av bostadsort. Och 2/3 menar att utomhusvistelser gör vardagen mer meningsfull. Och hela 90% är helt eller delvis eniga i påståendet att friluftsliv är positivt för hälsan. Tack. Tack så mycket. Och då går ordet till Peter Helander, Centerpartiet. Fru talman, jag står förstås bakom Centerpartiets alla reservationer, men för tidsvinning så yrkar jag bifall till reservation 3 som handlar om barns tillgång till idrott. Under flera år så har vi kunnat läsa om i olika rapporter som även en del kollegor i utskottet har lyft att allt för många barn och unga rör sig för lite. Och en av de senare kom från Folkhälsomyndigheten i januari år, och den säger då som många andra att det är vanligt att pojkar tränar regelbundet än att flickor gör det. Men den säger också att de flesta barn och unga gillar sina liv och skattar sin hälsa som god. Och glädjande så visar också mätningen att färre använder alkohol och tobak, och den här förbrukningen är nu nere på historiskt låga nivåer. Och färre dricker läsk och äter godis dagligen. Det som är oroväckande är att barn och ungdomar sitter stilla mycket av sin vakna tid. Bland 15-åriga tjejer så är det bara 9% som rör sig tillräckligt mycket. Och de mest aktiva är 11-åriga pojkar, även om de också börjar sjunka i rörelse. Bland 11-åriga pojkar så rör sig ungefär var fjärde minst en timme per dagen. Och med röra sig så pratar vi om att man under 60 minuter ska ha någon form av pulshöjande aktivitet. Cykla till skolan, leka på skolgården, delta i idrottstimmarna i skolan eller träna på fritiden. Lite motion, stillasittande och många timmar framför skärmar. Det är den bilden av många barn och ungdomars liv som Centrum för idrottsforskning presenterat i en rapport till regeringen. Men skillnaderna är stora mellan olika grupper. Pojkar rör sig mer än flickor, yngre mer än äldre ungdomar. Vissa är mycket aktiva i skolan och på fritiden. Och andra rör sig nästan inte alls. Och det här är någonting för oss politiker, idrottsrörelsen och friluftsrörelsen att ta tag i. Annars kommer vi få se stora hälsoproblem i framtiden. En grupp som nästan inte alls är fysiskt aktiv, varken i skolan eller på fritiden, det handlar om ungefär 6% av alla barn och ungdomar. Det kan inte låta så mycket, men det är ganska många individer. Och de deltar sällan eller aldrig i skolans undervisning i idrott och hälsa. De är stillasittande på raster. De tillhör sällan någon föreningsidrott. Och de uppger själva att de i övrigt har nästan ingen fysisk aktivitet på fritiden. Det är de här barn och ungdomarna som är svårast att nå. Och här måste både idrottsrörelsen och politiker tänka nytt. Att bara tillföra mer resurser till föreningar och fler lektionstimmar i idrott i hälsa är därför ingen självklar lösning för de här ungdomarna. För de känner sig exkluderade från den rådande idrottskulturen som både finns inom idrottsföreningar och skolan. Fru talman! Kulturutskottets uppföljning och utvärderingsgrupp har konstaterat att det behövs en översyn av statens stöd till idrottsrörelsen. Vi vill förstås ha en fri och självständig idrottsrörelse, men vi vill också kunna utveckla alla barns och ungdomars intresse för motion och idrott och kunna delta under lika förutsättningar. Regeringar, oavsett färg, har inte varit bra att följa upp hur statsbidragen till idrotten
om de går till det som är tänkt. Om staten ställer villkor för att få statsbidrag så måste man förstås också kunna följa upp detta. Centerpartiet vill främja ett brett idrottsliv i hela landet där både etablerade och nya sporter, även digitala, blir tillgängliga för fler. Vi vill också utreda vad som händer och vad som hindrar en jämställd idrott. Vi vill veta varför flickor slutar idrotta tidigare än pojkar. Varför spontan idrottsplatser lockar fler pojkar och män än flickor och kvinnor. Och vi vill se att det görs en nationell jämförelse över hur mycket medel som kommunerna fördelar till pojkar respektive flickor inom barn- och ungdomsidrotten. Och vi vet förstås redan nu att en del tjejer till exempel i övre tonåren i högre utsträckning lämnar föreningsidrotten för träning i privat regi. Och detta gör att det uppstår en könsmässig snedfördelning av de offentliga bidragen. Ska vi bara konstatera detta? Eller kan vi göra någonting åt det? Är det ett problem? Riksidrottsförbundet de arbetar ju på ett bra sätt med jämställdhet inom sin organisation. Men om unga tjejer och kvinnor lämnar föreningsrörelsen så är de ju förstås utanför den idrottspolitik som vi vill att Riksidrottsförbundet ska genomföra. Fördelningen av resurser mellan kvinnor och mäns idrottande och motionerande är fortfarande ojämställt. Riksidrottsförbundet har ju nu stämma här i maj och det finns flera bra förslag på jämställdhetsperspektiv både inom verksamhet och resurser. Riksidrottsförbundet vill också försöka attrahera de här människorna, många av de unga tjejerna, som idag inte deltar i föreningsidrott, vilket kommer att ha positiva effekter på jämställdheten. Fru talman! Jag vill också lyfta en annan grupp där fysisk aktivitet är helt avgörande för hälsoläget och det är människor med olika funktionsnedsättningar. Centerpartiet har i det här betänkandet vi diskuterar idag lyft frågan om ett föreningsdrivet parasportutrustningsbibliotek. Idrottsutrustning för personer med funktionsnedsättning den är ofta specialtillverkad och det kan vara ganska kostsamt. Ett bibliotek för utrustning kan vara en väg för fysisk aktivitet för dessa personer men även möjliggöra ett aktivt friluftsliv. Fru talman, i en centermotion föreslås en nationell samling bakom att arrangera olympiska vinterspel och paraolympiska spel i Sverige 2026. Den internationella olympiska kommitténs förändrade krav och bidrag det är en mycket positiv signal. Åre, Stockholm och kommunerna runt Stockholm, Sigulda i Lettland samt Falun kommer att vara involverade. Den yttre säkerheten och gränskontroll det är ett statligt ansvar och regeringen har lämnat ett positivt besked kring detta. Och i juni så kommer Internationella olympiska kommittén att fastsätta ett beslut om Sverige får vinter-OS. Och jag tycker att det vore bra för Sverige om vi fick de vinterolympiska spelen 2026. Fru talman, avslutningsvis så vill jag säga någonting om friluftslivet. Mer friluftsliv förstärker och förbättrar folkhälsan, stärker samhällsekonomin och ökar välfärden. Svenskt friluftsliv samlar närmare 1,6 miljoner människor. Och dagens friluftsliv har dessutom nära kopplingar till en växande naturturism. Cirka hälften av alla svenskar menar att friluftslivet påverkar valet av bostadsort. 2/3 menar att utomhusvistelse gör dagen mer meningsfull. Och hela 90% är helt eller delvis eniga i påståendet om att friluftsliv är positivt för hälsan. Tack, fru talman. Tack så mycket. Och då går ordet till Vasiliki Souvlaki, Vänsterpartiet. Tack, fru talman. Ja, idrottsrörelsen är Sveriges största folkrörelse med sina cirka 3 miljoner medlemmar och över 500 000 ideella ledare. Varje dag året runt så tränar i genomsnitt nästan 145 000 barn och ungdomar i en idrottsförening någonstans i Sverige. Idrotten är en viktig del av samhället som ger människor en känsla av sammanhang och kamratskap. Samtidigt stimulerar idrotten till fysisk aktivitet vilket främjar folkhälsan naturligtvis. Vänsterpartiet har länge lyft problemen med ojämlikhet när det gäller barns och ungdomars tillgänglighet till idrottsutövande. Vi har motionerat om allt ifrån möjlighet till lek, fysisk rörelse och spontanidrott på skolor i våra bostadsområden till åtgärder för att alla elever i grundskolan ska klara kraven på simkunnighet. På fritiden så styrs barns och ungdomars idrottsutövande av föräldrars ekonomiska förutsättningar i hög grad. Tidigare studier visar att det som driver kostnader för barn och föräldrar är deltagaravgifter,
utrustning och resor i samband med till exempel tävlingar. Av ett centrum för idrottsforsknings årliga uppföljning av statens idrottsstöd framgår att barn med högskoleutbildade föräldrar idrottar i större utsträckning än barn till föräldrar med endast gymnasieutbildning. Barn till ensamstående idrottar i mindre utsträckning än barn till sammanboende föräldrar. Och flickor med invandrarbakgrund är den grupp som idrottar minst. Vi ser också att allt för många lämnar idrotten allt för tidigt. Vid 11 års ålder deltar som flest barn i idrottsföreningarna och därefter så sjunker medlemskurvan kraftigt. Och kostnaderna är ett av skälen till att barn och ungdomar lämnar idrotten. Det är ju faktiskt så att barns och ungdomars deltagande i idrott har blivit en klassfråga. Det som står på spel är både rätten till en meningsfull fritid och rätten till fysisk och psykisk hälsa. Den psykiska hälsan liksom andelen överviktiga bland barn och ungdomar har ökat avsevärt de senaste decennierna. Och det finns en tydlig koppling mellan låg socioekonomisk status och ohälsa. Samtidigt är sambanden mellan fysisk aktivitetsnivå och ett stort antal hälsoaspekter starka. Forskningen visar att om idrottsrörelsen skulle nå ytterligare 100 ungdomar så slipper 5 av de ungdomarna att drabbas av depression. Och 25 av ungdomarna kommer att undvika att få symptom som magont, huvudvärk med mera. Och för Vänsterpartiet så framstår det som mycket angeläget att vi utjämnar de här växande klyftorna bland barn och ungdomar när det gäller meningsfull fritid och hälsa. Fru talman, Vänsterpartiet föreslår därför att en vad vi kallar idrottsskola för alla barn i åldersgruppen 6-12 år möjliggörs. Och det har vi motionerat om i dagens betänkande. Det är ett försök att sänka trösklarna och få fler att hitta glädjen i en eller flera idrotter. Vår idé är att idrottsskolorna består av minst 3 idrottsföreningar, alternativt 3 sektioner i en fleridrottsförening, som tillsammans organiserar 1 eller 2 träningar i veckan under minst en termin för att ge barn möjlighet att prova flera idrotter. Särskilda lösningar kan förstås krävas i mindre kommuner. Den här idrottsskolan ser vi ska vara avgiftsfri och medlemskap i föreningen ska inte behövas för att vara med. För det här deltagandet så måste då föreningarna förstås få ett stöd och vi föreslår ett särskilt statligt stöd som ska förmedlas via Riksidrottsförbundet. För det är viktigt inte bara att man kommer in och provar utan att man också får chansen att prova flera olika idrotter. Det ger möjlighet för barn att utveckla rörelseförståelse och chans att hitta just sin favoritidrott. Just nu kampanjar faktiskt Riksidrottsförbundet under hashtaggen Min andra idrott för att lyfta just nyttan av att ha flera idrotter. Så småningom så är ju tanken att idrottsskolan ska lotsa in barnen i ordinarie föreningsverksamhet. Och det gäller ju då att, som vi ser, att barn utan resursstarka föräldrar får en chans att prova många idrotter i det här breda föreningslivet. Men det är också viktigt att man inte behöver köpa kostsam utrustning för att man ska våga prova på flera olika. Och det är också viktig poäng här att idrottsföreningarna börjar samarbeta kring barns rörelse istället för att konkurrera om deras tid och föräldrars engagemang. Så vi tror att idrottsskolan blir ett bra komplement till det som barnen möter i idrottsundervisningen i den ordinarie grundskolan. Och för att inte det här ska bli en parallell verksamhet så behövs det också en inslussning sen i föreningarna. Och då har vi en idé om att föreningarna tillsammans med SISU idrottsutbildarna ska titta över sin ekonomi. Vad är det som gör att vi har så höga medlemsavgifter? Vad är det som kostar för föräldrarna? Och att man gör en genomlysning och att man också får vägledning i det då från SISU. Vi har räknat fram kostnaderna för det här och det landar runt 40 miljoner kronor för 300 idrottsskolor runt om i hela landet. Och det är en ganska låg kostnad om man tänker då hur stor nytta det skulle göra. Barn får chans att motionera och hitta det här viktiga sammanhanget i en idrottsförening som flera talare innan mig har varit inne på. Fru talman, äldre är också en viktig grupp som ofta förbeses när det gäller idrott. Och forskningen visar att det är faktiskt möjligt, som en talare här innan nämnde, att bygga upp muskelmassa upp till 90 års ålder. Så det är inte för sent att börja träna än. Äldre som tränar aktivt på olika sätt mår förstås bättre.
Och det är inte bara muskelmassan som stimuleras av den här fysiska aktiviteten, utan det handlar också om rörlighet och balans och något som väsentligt kommer kunna minska fallolyckor till exempel. Och det är extra viktigt för kvinnor eftersom just de har högre risk att skadas vid fallolyckor. Träning för äldre bidrar till att höja livskvalitet och till minskade sjukvårdskostnader. På flera ställen i landet har man byggt särskilda utegym som är just anpassade för seniorer, spontana idrottsplatser med möjlighet både till styrketräning och balansövning. Simning och vattengymnastik ser vi som andra delar där faktiskt kommunerna behöver göra mer för att tillgängliggöra simhallarna för äldre. Och allt det här är jättebra, men det räcker inte. Särskilt inte för pensionärer med låga inkomster. Och vi ser att det borde faktiskt finnas en strategi i alla kommuner för att möjliggöra idrott för äldre. Och det här har vi också motionerat om idag. Jag måste säga att ett av de få bra inslag i Moderaterna och Kristdemokraternas budget var just de här 20 miljonerna i satsning för idrott för äldre. Och jag tycker att det är synd att inte regeringen med de nya samarbetspartierna, Centern och Liberalerna, kunde låta de 20 miljonerna ligga kvar. Fru talman, det är ju jätteviktigt att det mesta inom det ideella föreningslivet sköts utan politisk inblandning. Det är en grundläggande princip i en demokrati att vi har föreningsfrihet och det är medlemmarna som ska styra verksamhetens inriktning. Däremot så måste det vara möjligt att sätta upp några grundläggande villkor för att en förening ska få bidrag från kommun, stat eller region. Och för Vänsterpartiet är det viktigt att bidragen till just idrottsrörelsen kan stimulera jämställdhetsarbete och inkludering för hbtq-personer. Och vi ser att det arbetet har fått en bra inriktning faktiskt med Riksidrottsförbundets måldokument som heter Strategi 2025. Men vi väljer också att lyfta det särskilt i våra motioner idag för att sätta lite extra tryck på den frågan. Och jag välkomnar Lotta Fristorp, tror jag att det var, som nämnde just en översyn av LOK-stödet. Tycker jag vore positivt att kika på just ur ett jämställdhetsperspektiv. Slutligen bara då en fråga som kräver tydlig politisk inblandning. Det är ansvar för säkerhet på idrottsplatser och arenor. Och det är ju så att ideella ungdomar, ledare släpar mycket utrustning. Man sätter upp tillfälliga läktare till exempel. Och det finns väldigt få riktlinjer och krav för hur det här ska göras. Och när vi som åskådare besöker ett idrottsevenemang så vill vi vara säkra på att allting fungerar som det ska. Montering och användning är väldigt oreglerat idag och det finns inte heller några krav på hur man ska besiktiga den här utrustningen. Så där tycker vi att det behövs en politisk insats och vi föreslår att regeringen ska ta tag i den frågan, för det också otydligt vem det egentligen som ska ansvara när vi har kommunala anläggningar, vi har privata anläggningar och det finns en oklarhet. Så här skulle vi vilja se ett initiativ från regeringen i den frågan. Många förslag är det i vår motion, många yrkanden, men fru talman, jag väljer att lyfta reservation nummer 4 för tidsvinnings skull. Tack så mycket. Tack så mycket och nästa talare är Roland Utbult, Kristdemokraterna. Tack fru talman. Jag ställer mig bakom Kristdemokraternas reservationer, men för tidsvinning så yrkar jag på nummer 14. Först två deklarationer. Den första är det som Vasiliki Tsouplak nämnde och även Lotta Finstorp. 20 miljoner till äldres fysiska aktiviteter togs bort i vårändringsbudgeten och det tycker jag var mycket en stor besvikelse. Den andra handlar om det som Peter Elander nämnde om från Centerpartiet om OS 2026, som jag också stöder den tanken på att det ska bli av. Annars så tänkte jag att jag skulle säga någonting om dopingfrågor och det är också där som vi har reservationer. Och hur många som använder dopningsmedel, det är svårt att uppskatta, men den senaste officiella bedömningen från missbruksutredningen från 2010 är att det var 10 000 personer, men forskning visar på 30 000 personer som använder anabola steroider. Och det är det vanligaste medlet. Det kan leda till hälsoeffekter som hjärtförstoring, hjärtinfarkt, depression och blodproppar.
Det finns tre olika kategorier som använder dopingmedel. Elitidrottare frestas att använda dopingmedel för att förbättra den fysiska prestationen i syfte att vinna tävlingar, lösa viktproblem och minska smärta. Och det är mot den här kategorin som svensk dopningsarbete främst riktar sig. Och huvudsyftet är naturligtvis att man ska tävla på lika villkor i en idrott som är fri från doping. En annan kategori dopinganvändare, det är framförallt killar som tränar på gym och använder anabola steroider för att snabbt förbättra sitt utseende och bli mer muskulösa. De här männen har en förhöjd risk att dö en för tidig död. Och den tredje kategorin, det är personer i kriminella kretsar där experimenterande med olika droger har visat sig kunna leda till användande av anabola steroider för att bli stark, aggressiv och känslokall och för att öka känslan av oövervinnelighet. Fru talman, vi föreslår i en reservation från Kristdemokraterna tillsammans med Moderaterna att Sveriges antidopingorganisation blir helt fristående och organisatoriskt oberoende från Riksidrottsförbundet. Och det är min huvudpoäng här idag. Sverige har historiskt sett varit tongivande i antidopingarbetet, inte minst genom Arne Ljungqvist som 1999 var med och grundade WADA. Den världsomspännande organisationen som har ansvaret inom idrotten att utarbeta dopinglista över förbjudna preparat och metoder. Under 2015 och 2016 så avslöjade den så kallade McLaren-rapporten att det pågått omfattande och systematiskt rysk doping inför och under sommar-OS 2012, friidrotts-VM 2013, vinter-OS 2014 och sim-VM 2015. Avslöjandet ledde till att WADA fastställde att Ryssland inte efterlevde reglerna och ryska idrottsutövare förbjöds att tävla i internationella event. Sen har det kommit kritik mot WADA under senare år, även från Arne Ljungqvist. Och det gäller bland annat jävsituationer där representanter i ledningen för WADA har stort inflytande inte bara över antidopingarbetet utan även när det gäller känsliga frågor som till exempel upptäckandet av systematisk dopning i vissa länder. Och idrottsutövare har också själva agerat. Ett upprop gjordes så sent som förra året där de vill upprätta en internationell oberoende antidopingorganisation med ökad öppenhet och transparens. Och för att ge uppropet stöd så samlades ledare från Sverige och 17 andra länder i Paris i slutet, ja det var ju oktober förra året, och betonade vikten av att skyndsamt påbörja arbetet med att reformera WADA för att återskapa antidopingarbetets trovärdighet. Redan 2011 presenterades en statlig utredning i Sverige, Antidopning Sverige, en ny väg för arbete mot dopning, som föreslår att antidopingverksamhet inom RF borde flyttas utanför idrotten till en fristående nationell antidopingorganisation. Det är alltså den här linjen som vi driver från Kristdemokraternas sida. Och för att Sverige ska kunna upprätthålla ett internationellt ledande position inom antidopingarbetet och för att stödja den starka rörelsen bland idrottsutövare i Sverige och internationellt som finns, så anser vi kristdemokrater att det är yttersta vikt att skyndsamt verka för att Sveriges antidopingorganisation blir helt fristående och organisatoriskt oberoende från RF, alltså Riksidrottsförbundet. Tack fru talman. Tack så mycket. Och kammarens sammanträde ajourneras nu till klockan 18.